Thank you. Välkomna! I dagens avsnitt för katolsk horisont så vill vi presentera en nyhet och ett par andra böcker eh, som är för barn. Bra böcker för barn. Och eh, Nyheten som vi är väldigt glada över heter Helgonens hemliga liv. Det är från en kanadensisk författarinna, Katie Baklinski. Det är ett, som ni ser en Ganska stort, eh, fint format på den här boken. Med, med vackra, stora uppslag. Med stora bilder. Eh, och eh, man kan tänka sig helgonens hemliga liv. Ni ser att det är fyra helgon på omslaget. Eh, men den handlar inte om vilka helgonen var och hur de levde en gång i tiden utan den handlar om hur helgonen ingriper i våra liv. Den handlar om förbön och om hur helgonen kan bistå oss på olika sätt. Så det är fyra olika helgon, fyra olika berättelser. Det är Antonius av Padua, det är den helige Josef det är Elisabet av Ungern och den heliga Cecilia. Och då får vi får vi då möta dem i fyra olika situationer med fyra olika berättelser. Det är till exempel då en man som förlorar sin vixelring i en flod och hur han då begär den heliga Antonius som förbön och hjälp och vad som händer med den här ringen. Det handlar om en liten, en liten rädd flicka som lämnas ensam på en stor scen det handlar om en bagare som är för snål att dela ut något bröd till de fattiga och så vidare. Gripande, roliga, vackra berättelser och väldigt trevliga illustrationer. Vi har också tagit med ett par andra böcker idag bara för att visa vad vi mer har som kan passa barn. Och då har vi den här boken Don Bosco och alla hans pojkar. Eh, Don Bosco, som var en eh, präst, han visste redan som ung, ung grabb eh, hur man skulle få de andra pojkarnas uppmärksamhet. Han var väldigt påhittig. Han kunde akrobatiska konster, jonglera, gå på lina. Eh, och, men han hade också en tidigt en dröm, och det var att bli präst men också att hjälpa unga, fattiga, arbetslösa pojkar i, i Turins gator. Och, eh, den här boken skildrar hans liv och eh, kan vara en inspirerande och spännande bok för barn att läsa. Eh, tredje boken jag ville nämna det är Barnen i Fatima. Eh, jag kan ju tycka, även om det är en barnbok, att när jag läste den så blev jag fångad, gripen och kunde inte riktigt eh, låta bli att fortsätta läsa. Eh, den, det, det är ju den berömda berättelsen om maria uppenbarelserna i Fatima med Francisco, Jacinta och Lucia, de tre barnen som eh, får se jungfru Maria. Eh, de får möta henne. de får hon berättar saker för dem, hon berättar hemligheter för dem. Hur det ska kunna bli fred i världen, hur de ska kunna hjälpa många människor. Ja, det blir ju stor uppståndelse och massor av folk kommer dit för att de vill också se. Men det är ju ingen annan än barnen som ser Maria. En del människor börjar säga att de ljuger och då lovar Maria att ett under ska ske som aldrig har skådats tidigare. Så det är en väldigt gripande och härlig bok att läsa. Det är också fina, fina illustrationer som den som vill kan ju kopiera och de passar perfekt att färglägga för barn. Så det var dagens tre barnbokstips. Tack så mycket från Katolika. Hej!